Vi har fått äran att bygga en helt ny andunge i mahogny som ska bli som en liten möbel. Den byggs på mallar och det är ett mallstativ gjort i plywood. Vi har valt att arbeta i vår fräsmaskin, i vår fräsrobot som är en 5-axlig fräs. Det är en idé som Mats Blomberg, en tidigare medarbetare, har utvecklat länge. Det är så att inne här på Stockholms Båtsnickeri så försiggår det ju många olika projekt. Så att det är massor med maskiner som låter. Därför så har vi fått gå ut här, jag och filmaren, och stå i blåsten här. Och det är då mitten av mars och igår sken solen, men idag blåser det lite kallt. Plus 1-2 grader. Jag håller på att flytta stödet för vändningen så att det ska vara i en bättre placering. Jag tog min bitsvägen någonstans. Fan. Nej, men idag så kommer vi att vända på den här andungen som sen bygget startade någon gång i höstas har legat upp och ner. Hon är byggd på ett mallställ så att vi har aldrig sett henne rättvänd. Men senare idag så kommer vi att vända henne upp och ner. Det gör vi med handkraft. Med lite mjuka spånsäckar under båten. Jag kan tänka mig att det går en 5-6 man att vända den här. Det kommer ta 10 minuter. Man måste förbereda lite. Vi har lite lågt i tak där inne så att det är väl egentligen den enda svårigheten. Jag tror att skrovet egentligen väger kanske 250 kilo ungefär, men sen så sitter ett mallställ i som vi har byggt båten runt. Det är byggt i plywood och det måste följa med och det väger vi kanske också 200 kilo. Så att vi ska väl vända på en 450 kilo där inne. Inget större problem egentligen, men vi hoppas att det går bra. Båten är ju då färdigbordlagd på utsidan med sina stävar i både för- och akter och kölplank och allting. Och vi kommer sen då, när den är rättvänd, börja med basningen utav spanten. Så här. Kontrollera att allting sitter fast om det ska. Där är vi det. Kan man skruva 2 krossar i golvet som inte glider? Vi kommer ju behöva gå med den. Tror jag. För att få den där vi vill ha den ungefär. Ja. Så när vi först reser vi på den och sen när den står så där kommer vi försöka dra den. Ja. Så att det finns inte riktigt lika, finns inte bredd nog. 1, 2 och 3. Ner eller? Nej. Nu. Fan, det är tungt. Det är svintungt. Så. Ja, handskar kan man nog vara bra till det här sen. Där och högre där. Ja. Det kan vara 6. Va? Det kan vara 6. Det kan nog. Direkt efter fikan. Ja. Vi har ju lite lågt i tak här, men det ska nog gå. Det är väl 2,0 meter. Ja, det är precis. Eller hur? Det blir kaffe först, va? Måste jag dricka kaffe. Så kommer vi runt där. Landar vi på spånsäckarna. Tror du på det här, Andreas?
vändningen kommer gå till så här. Vi kommer lyfta på ena sidan. Och sen går den ner på en mede som Niklas har konstruerat i huvudet. Vad bra att Niklas har konstruerat den. Ja, i huvudet. Du har monterat den. Och sen kommer vi få hasa andungen mot väggen där ritningen sitter lite. Och så har vi 2 streck på golvet. Där ungefär ska det vändas. Sen går den ner på andra sidan på 4 stycken nyinköpta vältbalar. Som är 4 stycken spånsäckar. Och där kommer vi att rulla runt båten och sen ner. För att det är inga konstigheter. Då måste man först lyfta 4 stycken på ena sidan. Upp på jämvikt. Och så tar vi emot ett gäng på andra sidan. Det är som vanligt när man vänder en båt. Inga konstigheter. Ska du ha den vita? Kom nu så vänder vi det där. Jag har den vita. Hittar en till. På golvet vid den längsgående plywooden så har jag gjort... Bra Krille. 2 streck. Så att det är dit som medeln ska sen. Så vi ska framåt 20-30 cm så vi kommer förbi stolpen och sen ska vi lyfta. Ska vi framåt först? Vi ska framåt först. Okej. Tänk på bordet där borta. Fram. Och det ska gå. Ja. Så. Förstod alla att det måste hitåt sen lite? När den står på högkant. När den står på öken. Har de förberett? Yes. Ja, då lyfter vi upp den här. Ja. Lite till. Här då kan vi hasa nu. Hasan är bakåt först då. Ser någon strecken där? Ja. Mera va? Alltså vi kan dra för mycket också, det gör väl inga andra. Nej, det är bara att fortsätta. Ja. Så då. Kan vi börja... Ja, du kan gå över, jag håller. Så då. Håller vi emot här med fötterna. Så. Ja. Så. Försöker vi putta lite inåt mot. Ja, men hur är säckarna då? Säckarna är... Det är perfekt. Ja. Då står vi mitt på källan. Ja. Det här har vi vaggan. Står på klossarna. Den kommer någonstans och kommer ner på klossarna. Vad står nästa? Så. Oj, på andra Ja, vi sidan. har ju de här. Vi gör jättebra. Du kan lyfta här. Okej. Kan vi släppa ner? Vad händer Ja, då? fast inte i akten. Klossen här. Nej, du är inte vid klossen. Ja, men kolla klossen där bak. Visst är han inte vid klossen? Din höger fot är precis... Jag tror vi ska längre bak. Ja. 1, 2, 3. Niklas, kan du spela in den? Så. Nej, det är bra där, Niklas. Kan du titta på klossen, Adam? Det är bra. Ja, bra. Så då. Så kan vi bara skjuta in någon spånsäck och luta den hit och slänga. Fint på varje håll. Men då Nu ska kan vi... nog alla utom jag och Adam gå. Ja. Så lyfter du och jag när han skruvar fast den här. Var låg spånsäckar? Jag är bara nyfiken alltså. Så fortsätt då, Andres. De låg alltså... Jag är klar, men alltså den... Ja, vi försöker. Så kan ni börja sänka ner försiktigt. Vänta där. Jag är med. Kom hit och... På, han kanske behöver... Där, nu kan ni släppa. Ser det snyggt ut också? Ja, har vi bra... Titta, titta. Det är en glad båt det här. Ja, hon är jättefin i linjerna. Det där gjordes bra faktiskt. Kul! Riktigt roligt. Bra, Andreas. Är det bra? Ja, jag heter Andreas. Jaha, bra Andreas. Sorry.
Jättefint. Hur ser den ut i akten då? Ja, Adam, det är fint. Fan vad bra. Kul. Ja, men för bara en sak. Är det någon idé att skruva fast dem innan vi kollar? Ja. Jag skickar en bild till våran datakille Mats här nu och som har hjälpt oss att göra linjerna här. Ser man väl inte så mycket på en mobil då, men man vill ju att turningen på borden, att de stämmer även när den kommer åt det här hållet. Och det ser väldigt trevligt ut, ser jättebra ut. Linjespelet. Ja, men det där gick ju riktigt bra faktiskt att vända båten. Som sagt, som jag sa tidigare när vi stod här ute och filmade, jag är inte så rädd för vändningen, men vi har ändå lagt en 500 timmar på det där skrovet. Så att man vill inte ställa till med någonting. Och det var kul att se båten rättvänd. Man ser linjerna, man ser formerna och det ser fantastiskt ut faktiskt. Det är så där, vi har stått och tittat upp och ner på den här båten under flera månader och bordlagt den. Men nu står den rättvänd och man ser formerna och man ser linjerna på båten och det var jätteroligt. Sen så är det ett litet arbete att slipa ut båten på insidan. Efter det så kommer vi markera ut alla linjerna för spanten. Det ska vara träspant, basade träspant i den här båten. Och jag hoppas om ungefär en vecka så startar vi bastrumman med varm ånga. Och man kokar spanten i ungefär 1 timme. Och sen så hoppas vi, för det är lite så med basning, att virket är medgörligt och att det i princip kommer gå jättebra. Det hoppas vi på. Spantningen på en andunge, de kommer skruvas fast. Så att, det är inte den traditionella kopparnitningen utan det är skruv. Historien om andungen. Skåléns båtbyggeri i Säffle byggde ett 70-tal andungar under en dryg 10-årsperiod med start 1956. Varvet grundades av far och son Carl och Gunnar Skålén 1947 och drevs fram till tidigt 70-tal. De flesta andungar beställdes av bröderna Mats och Per Seldén som skötte försäljningen och kundkontakter från Långedrag i Göteborg. Lars-Gunnar Skålén, son till Gunnar, berättar här om hur det gick till på varvet. Hans egna arbetsuppgifter bestod av verkstadsstädning på lördagar och eldning under baslådan när bord och spant basades, till bland annat andungarna. Lars-Gunnar fick den sista andungen byggd på Skåléns, nummer 82, i present när han tog realexamen och seglade den flitigt under ett antal år. Och det var ju min farfar som jobbade på Säffle båtbyggeri och det är ju ibland så tar ju folk fel då, men Säffle båtbyggeri det är inte Skåléns båtbyggeri. Där jobbade min farfar och där var pappa också som lärling. Och sen startade de eget, tror det var 1947 eller något sånt där, som det bestämde sig att de skulle starta eget. Och så byggde de båtbyggeriet på min farfars tomt. Andungen sen byggde de väl, kan det vara 70 stycken någonting tror jag. Ja, det är, jag vet inte vilken som är första, om det är 14 eller 15 och sen upp till 82 då. 82 ja. Jag tror de runt 70 stycken som de byggde då som
på beställning utav Säldén. Hade de haft kontakt med säldenarna innan på något sätt? Jag vet inte om de hade hittade varann på någon båtmässa eller någonting sånt, eller om det var ryktesvägar. Det vet jag faktiskt inte. Hur var det med spant och så då, när de basade det? Var du med då också? Ja, spanten la de ju ett vattenbad då, som inte ångade, som borden ångade de ju. Men spanten låg då i ett varmbad istället. Och det var ju ekspant. Men kokade de vattnet då eller? Ja, det gjorde de. Så de låg i vatten. Och sen så skulle de då nitas fast. Och då satt ju en gubbe på insidan och en på utsidan och nitade de här spanten. Och det var ju de här kopparniten, och det var ju ett rent hantverk. Och jag kommer ihåg min farfar satt ofta på utsidan och farsan på insidan. Och då flera gånger så hörde jag farfar, han klagade på att då skulle han ju borra ett hål för propphålet och sen fortsätta att borra rakt igenom spantet för att kunna få dit niten. Och jag vet inte hur många gånger han sa att det är synd att inte någon människa på jorden kunde uppfinna borrmaskiner utan sladd. För varje gång han skulle borra och så var det ju trassel utav 2 eller 3 maskiner och så alla sladdar i ett enda spindelnät. Så han hade en dröm att det skulle gå att fixa en borrmaskin utan sladd. Men det fanns ju inte på den tiden. Och den sista andungen den fick jag när jag tog realen. Och det var ju S82, byggd 67. Kan det stämma det? Det gjorde det, va? Ja, om man tittar i vårt register så om det är 67 eller 68, men det har ju du bättre koll på. Ja, det var 67, för det var det året jag tog realexamen. Och det var ju lite unikt för att alla klasskompisar, de åkte ju på flak genom stan med traktor, men jag åkte i min segelbåt genom stan. Och det var ju lite speciellt då. Så det var lite kul. Det var 47 som du sa de startade? Ja. Och sen hur länge höll de på då? Ja, jag vet i något papper att de avvecklade 79. Men sista åren tror jag bara att det var min farfar då som byggde någon eka eller någonting, så han skulle ha någonting på att göra själv på ålderns höst. Min far då, han blev ju så fruktansvärt allergisk mot allt det här trädammet, så han fick sluta lite tidigare då. För när båtbyggeriet var igång på högtryck, när de sågade plank och sånt där, så det fanns ju inget utsug överhuvudtaget, utan de såg ju inte från ena änden till den andra i lokalen, bara damp. Så att naturligtvis blev det ju så att de blev allergiska. Och mahagnydammet är ju inte särskilt snällt heller, utan det är väldigt flyktigt. Bytte han yrke då, din pappa? Eller? Ja, det gjorde han fullständigt. Han jobbade inom Säfflebostäder sen några år innan han gick i pension. Och nu har vi kommit till att det är dags att börja basa spanten i andungen, och det är fruktansvärt roligt, men det är lite riskmoment för man vet faktiskt inte om virket är bra eller dåligt. Det här virket har vi låtit såga upp i Norrtäljetrakten uppe i Rimbo på en såg där, och det är torkat till 25-30% långsamt. Men vad fan. In i bastrumman, högt tryck, 3-4 bars tryck med ånga.
Nu har vi släppt lite tångtryck för att det ska gå att öppna här. In med dem. Och där kommer det få ligga i ungefär 40-50 minuter. Då är det som spaghetti förhoppningsvis och bara böja tillbaka ner på båten och få rätt form. Nu är det där framme. Vilken fil då? Babon. Ska vi se här, nu har det gått 45 minuter ungefär. Ska vi se, det är jäkligt mycket luft här. Och nu är det bråttom. Vilken sida? På med linolja. Ner med lilla änden. Mår den bra? Det måste ju vara bra. Oj. It's en spaghetti. Är det Barilla där eller? Inte så bra. Va? Du kan börja baka underifrån. Jättebra. Tredje. Kör! Så ropar du när du går till fjärde. Kolla riktningen. Bra. Ja. Fan, vilket lyxjobb. Det här är ju dammfritt också. Ja, nu har vi kommit fram till att vi faktiskt har en färdigspantad båt. Vi har ett färdigt skrov. Det är skönt. Man kan säga att båten är en helt vattentät flytande farkost nu. Vad som återstår nu det är att bygga däck och sittbrunnsargar. Montera kölen och montera roder. Och det kommer vi fortsätta med under våren här. Och närmast det vi kommer att göra det är att montera den så kallade balkvägen. Den bär upp alla däcksbalkarna så att det blir däck som man kan gå på. Det kommer bli mahognyskarndäck och det kommer bli mahognysargar. Masten är faktiskt på gång också. Den byggs på Orust och kommer att levereras hit i nästa vecka. Självklart så ska ju masten ha en del beslag, rostfria beslag för att bära vant och vajrar och förstag och spridare. Kölen ligger faktiskt här precis under mina fötter, färdiggjuten, den är i järn. Gjuten i Eskilstuna efter våran plugg. Väger 250 kilo så det är inte jättetunga saker där. Den ska bultas fast med 20 mm gänga. Så att det fortsätter. Och som jag kanske tidigare sagt, men sen ska allting ytbehandlas med en 10-12 lager fernissa. Sen är det klart för sjösättning.